Hejsan allihopa, välkomna till en ny video på min kanal. Och idag så tänkte jag testa Brand Burners Candy. Och de ser ut så här. Så här ser de ut och nu kör vi. Den här är god. Den här är inte ett dugg stark. Testa den här hemma, den är jättegod. Ja. Ah. Så, inte alls starka. Många säger och tycker att de är väldigt starka. Så, det är den de gör så. Men jag är van vid sånt här. Jag äter såna här starka saker, men... Ja, det är så jag reagerar på... Brand Burners och så här ser den ut nu när man har sökt bort pulvret. De är jättegoda efter. Så, tack för att ni kollade videon. Tumma upp, kommentera där nedan. Och så hörs vi i nästa video. Hejdå! Kan vi nå 5 likes härifrån?